Och sen kommer vi... Hej allihopa, jag hoppas att ni mår jättebra idag. Med mig är det bara fint. Som ni kanske ser så har jag gått tillbaka till mörkt hår igen. Jag gjorde det igår i filmande stund. Och ja... Jag vet inte riktigt vad jag tänker ibland. Jag tyckte verkligen om det förra, det var inte så. Men jag upplevde att det var lite för varmt och så. Så jag var först såhär, ja jag ska slinga mer slinger, ljusa slinger, köra i en kall färg och sådär. För jag gillar ändå ljusare hår liksom så. Men så insåg jag, ja då behöver jag typ silverbalsam, jag behöver toning, blekning, ja någon kall färg och massa grejer. Och jag vet inte hur mitt hår kommer palla det heller. Så därför valde jag att gå tillbaka till mörkt hår igen. Men det är inte det vi ska köta om idag, utan idag är jag tillbaka med en ny typ sminkvideo. Och jag hade tänkt göra först en typ 1 hour glam transformation. Den kanske heter det ändå. Men att det blir bara smink i denna videon. För först hade jag tänkt göra både hår, smink och outfit. Och det är så varmt här. Alltså jag är så lökig. Jag vet inte varför jag har en långärmad tröja, men så blev det idag. Men ja, det är väldigt varmt idag, det är typ 30 grader ute och det är typ 27 här inne. Så därför så kände jag att nej, jag får bara göra sminka, så jag kommer dö om jag ska sitta och locka håret här eller någonting. Så därför får det bli bara en sminkvideo i denna, alltså denna gången. Och har ni videoförslag till mig så får ni jättegärna lämna dem ner i kommentarsfältet. Så kommer jag absolut, jag läser ju alla kommentarer och svarar på dem och så. Så kanske jag kan göra någonting som ni vill se. Och om ni undrar var toppen är ifrån, så köpte jag den för ett litet tag sedan. När min vlogg kom upp, som var min senaste video. Om du inte såg den kan jag lägga den här uppe nu och ner i beskrivningen. Det var en vlogg när jag och Angelica var och shoppa lite och så, och bland annat köpte jag denna. Så den är från New Yorker, om ni undrar. Ni kan kika in lite mer i den videon som är beskrivningen och så. Men om du inte följer mig på mina sociala medier, så tycker jag ni verkligen ni ska göra det. Det står i rutan nu och längst ner i beskrivningen på varje video jag lägger upp. Och är du ny här, stort välkommen hit. Sanna heter jag. Du får jättegärna trycka på den stora prenumerera-knappen där nere om du gillar det du ser. Och även slå på den lilla klockan som gör att ni får notiser varje gång jag lägger upp någonting. Det hade varit superkul. Men ja, jag tänkte inte köta mer, utan vill ni se mig get glam igen och sminka mig och sådär, så är det bara att fortsätta kolla. Jag är ganska glansig och så nu, för jag har gjort min hudvård och även SPF och allt sånt som vanligt innan videor. Men det är alltså väldigt varmt här, så det är lite det också. Men ja, jag skulle säga också att jag kommer att försöka länka alla produkter som jag hittar nere i beskrivningen. Och ja, vissa länkar kan vara reklamlänkar, så vill ni shoppa någonting så får ni jättegärna göra det via mina länkar där nere i beskrivningen. Och vi kommer börja med ögonen idag, så jag kommer börja med att prima mina ögonlock med Max Paint Pot i färgen Soft Ochre, som ser ut så här. Så det slänger jag bara över hela mina ögonlock. Och vi kommer göra en lite mer winged out look. Så ni vet att jag gillar att ha tejp till detta, för då får du verkligen sharp AF. Så jag slänger på lite vanlig tejp i ytterkanterna på mina ögon. Och idag kommer vi fokusera mest på den här paletten tror jag. Och den är från Technic och är deras Pressed Pigment Palette i färgen Color One The Heat Is On. Rimmarna. Och så här ser den ut inuti. Jättemånga fina neutrala varma färger som jag älskar. Det kommer bli en ganska simpel look, men jag hoppas att ni uppskattar det ändå. Så vi börjar med den här orangea färgen tillsammans med den typ. De två färgerna tar vi på en fluffig borste och kör i globlinjen här. Jag har inte satt mina ögonlock med något puder eller någonting, utan jag gillar att ha den lite kladdig när jag jobbar med ögonskugga emellanåt. Ibland så, alltså antingen så kör jag till basen först och så är det ju concealer och puder och allt sånt på. Och så skiter jag i någon bas, eller så typ om jag börjar med basen, eller med ögonen, så kör jag med en sticky base.
som jag valde att göra idag. De blir ju mer pigmenterade då. Kan vara lite svårare att blända i vissa fall, men jag gillar verkligen MAC Paint Pot, för den är inte skitkladdig utan jag torkar lite matt, så att det är ändå ganska enkelt att blända ovanpå. Sedan går vi in med en varm typ orange, lite mörkare färg som är den där färgen där, och slänger också på samma ställe fast lite längre ner i globlinjen denna gången. Så här liksom precis i globlinjen, lite över, blanda uppåt och även i yttre vet här. Den här paletten är ju köpt på Dollar Store, köpte jag min på, och jag vet inte exakt vad den kostar i huvudet nu, men det var ju under en 100-lapp, vilket är amazing för en sån här bra palett verkligen. Samma sak igen, fast med den här mörkbruna färgen nere i hörnet här. Och denna gången igen lite längre ner i globlinjen. Så jag börjar här i yttre vet, bara kör den så. Och in i globlinjen, alltså jag är så svettig här. Så att den lossnar tejpen. Men in i globlinjen i alla fall, fram och tillbaka. Och i yttre vet. Ta min första blending brush och bländar över alla dessa kanter så det inte är liksom massa hårda linjer mellan de olika varma och bruna färgerna här. Och jag har mycket det senaste när jag gjort den här typen av look, så har jag kört på en mörkbrun eyeliner från Epic, eller från NYX Epic Ink Liner. Men idag tänkte jag köra svart, köra ännu lite mer dramatiskt och så. Och den här är då från Bang Beauty och är deras fälttip eyeliner i färgen Black då. Så att den slänger jag på nu. Vi gör en vinge så, och så, ja, så kommer jag smudga ut det sen. Den här eyelinern fick jag i glossyboxen, den senaste. Så såg du inte den videon så kan jag också lägga den här uppe nu och ner i beskrivningen. Den är ganska hård men den är väldigt svart och det var inte svårt att göra eyelinern. Men är du jättenybörjare så kanske den här är lite tricky, alltså för den är inte så flexibel, själva fälttypen liksom. Och innan det här torkar ner för matt så kommer jag att gå in med den svarta matta färgen i paletten. Och en liten smudging brush. Och smudga ut den här eyelinern lite. Jag vill inte ha den så sharp liksom. Jag vill att den ska vara sharp här under tejpen liksom, men inte här uppe, utan här vill jag att det ska fejda lite. Det är alltid så här att jag tänker att den här ordningen blir bra, men nu blir det lite svårt för jag vill lägga ett skimmer på locket. Men vi ska väl försöka med det ändå. Den här guldiga är ju fantastisk i paletten, så vi kör på den. Och det är den här färgen i paletten som är här uppe. Så fin. Så jag tar lite av den. Den är lite crumbly som man säger. Och så kör vi lite NYX Bare With Me spray bara. För att blöta ner den här skuggan lite. Och så slänger vi den över. Vi kommer nog behöva gå över med eyelinern och där lite grann sen. Men det gör inte så mycket. Och det är ett tips att göra när du applicerar skimmerfärger. Att spraya borsten efter du har tagit lite på borsten och sen gå på ögat, för då blir det verkligen mer metalliskt om man vill ha den looken liksom. Det är superfint tycker jag. Så vi går tillbaka in med den svarta bara lite grann och smudgar ut här igen. Som om det inte var nog så kommer vi gå in med en glitter eyeliner. Eventuellt två. Nej, vi kör nog en idag. Vi kör bara den här glittriga som är W7's Metal Flash Metallic Glitter Eyeliner. Och det är den här guldiga som jag älskar. Så den får jag bara över. Det som jag gillar så mycket med de här är ju liksom att du behöver ingen glitter primer. Det kommer inte falla ner massa fallout över hela ansiktet och så. Utan det är bara att måla på den här. De är svinbilliga, just dessa också från W7. De fanns, eller finns, på normal. Jag har typ alla färger. Så fin effekt blir det verkligen. Och ja, jag kan absolut göra något mer kreativt i nästa sminkvideo. Men ni får jättegärna kommentera då vad för slags look ni hade velat se mig göra. Och det är typ allt jag kan göra på ögonen just nu. Så ni kan komma lite närmare om ni vill. Eller ni har ju inget val, jag zoomar ju. Men ja, så här blir ögonen och
Vi kan dra bort tejpen nu, för nu är det dags för huden efter det här. Så vi ska se hur det blev. Väldigt sharp lines. Tycker det här är så fint att göra med tejp verkligen. Men jag tänker att jag går off camera, böjer mina fransar som vanligt och slänger på mascara. Jag kommer använda den här från Essence, deras Lash Princess Fast Effect Mascara i Waterproof. Och så har jag 3 nya fransar, så jag tänkte jag visar dem. Men det här är alla från Depend. Och jag tror jag kommer använda den här stylen som heter Marcel. Så det är nog hans kollektion med Depend. Så den, så ser de ut menar jag. Sen har vi de här som jag stod emellan om jag skulle använda dessa. Som är då från Depend också, Nathalie. Och ser ut så här. De är lite mer fluffiga typ. Så jättefina också. Men jag tror vi använder dessa idag. Och så de här sparar vi också till en annan gång. De ser ganska så lika ut mina wispies. Så vi sparar de här tänker jag. Men det är i stylen Beatrice. Så här ser dessa ut, väldigt fluffiga och fina. Så vi kör stylen Marcel idag och mascara och så kommer jag tillbaka alldeles strax. Så nu är mascara och fransar på, jag älskar de här fransarna. Alltså jag gillar ju verkligen Nova som jag testade i någon annan video. Och ja, jättefina de här, verkligen. Jättebra svenska också. Men ja, vi fortsätter med ansikte tänker jag. Och det första jag tänkte börja med till ansiktet är primer såklart. Så då tänkte jag använda Milk Makeups Hydro Grip Primer som ser ut så här. Så den slänger jag i hela ansiktet. Och den här gör ju egentligen bara ansiktet mer återfuktat och gör liksom basen väldigt, väldigt kladdig så att andra produkter verkligen hänger sig fast i den här primern. Tycker den är skitbra. Till foundation tänkte jag använda den här som är ifrån Revolution och deras Matte Base Pore Blurring Full Coverage Foundation. Som jag har i färgen F12. Men jag tänker att jag tar den här och lite lightning drop som jag nyss köpte. Som är ifrån Isadora och deras Foundation Color Blender i white då. Så den slänger jag i lite grann utav i hela mitt ansikte och kör ut med det. Jag tror jag börjar med en borste och sen så tar jag en svamp och blandar ut resten. Jag vet inte, jag får se lite. Och till concealer idag tänkte jag använda den här som är en Oldie But Goodie som är ifrån Chouer och är deras Essential High Coverage Liquid Concealer som ser ut så här. Den är väldigt mycket för ljus för mig just nu, men jag tror vi kan make it work. Så den har jag i färgen Wheat. Så den kör jag ut som vanligt under mina ögon och i min T-zon och kommer att blända ut det här med min svamp. Satan vad ljus den är, men ja, vi kör på. Och det känns som att min hud typ, eller så här, basen krackelerar nästan lite för att jag är så jäkla varm. Så jag tar min fan bara, en snabbis, och kyler ner mig lite så jag inte svettas så att det bryts upp. Där. Den är ju för det första väldigt för ljus för mig just nu. Så jag gör faktiskt så, alltså jag gillar ju teckningen på den. Så jag kör lite mer foundation över det här för att försöka rädda situationen lite grann. Kanske inte blir en perfekt sminklook idag när det är 30 grader här inne typ. Så jag hoppas att ni har överseende med detta. För att sätta det här snabbt på plats så kommer jag att ta NYX Can't Stop Won't Stop Setting Powder. Som jag har i färgen medium. Jag tar under ögonen och duttar in med min svamp som vanligt. Och låter inte baka speciellt länge utan jag trycker in det här i huden. Vilket är en perfekt färg för mig när jag är brun utan solad, den här medium. Och en stor fluffig borste för att sätta liksom resten av mitt ansikte. Och för att kontorera mitt ansikte idag så tänkte jag, eller ska vi göra färdigt under ögonen?
Ja, det kan vi göra. Fast jag gör nog det off camera, för jag kommer bara göra så att jag slänger de här varma färgerna som jag har i globlinjen under ögat. Och den mörkbruna färgen under lite. Och så kör jag på mascara under fransarna och lite inner corner highlighter. Så det är det jag tänkte göra bara. Så det gör jag off camera snabbt, så kör vi contour och resten av basen sen. Så här har vi ögonen up close and personal. Som ni ser, jag fick bättra på eyelinern lite för det hade suddats ut lite när jag hade gjort basen och så. Men det har jag gjort också inner corner highlighter under mascara och det jag sa. Så vi zoomar ut igen och så kör vi resten av basen. Och till contour idag tänkte jag att jag skulle använda den här paletten som är från Real Her och är deras Ultimate Glow Getter Cheek Trio, som ser ut så här. Och det är en, jag skulle säga mer contourfärg på mig i alla fall, och en highlighter och en blush. Jag gillar highlighten lite sådär, de var inte så blinding som jag gillar, men de andra två funkar jättebra. Och då kommer jag använda den här färgen för att contoura mitt ansikte lite. Och för att värma upp ansiktet kommer jag gå in med en bronzer som är från Milani och är deras Baked Bronzer i färgen 05 Soleil. Och till blush så har jag en från Milani också, och den är deras Baked Blush i färgen 05 Luminoso. Och när man har tagit den här så behövs knappt highlighter. För som ni ser så ger den här ett extremt fint glow. Så är du inte så mycket för en blinding highlighter kind of person typ, så kan jag verkligen rekommendera den här blushen som ger ett jättefint kyn till kinderna. Men jag kommer självklart gå in med lite highlighter också. Och då tänkte jag ta den här från Revolution och är deras highlighter reloaded i färgen Just My Type. Den lägger jag på mina vanliga ställen, lite på högst upp på kinden. Benet så, på andra sidan självklart. Också lite på hakan, hoppla. Alltså den här är blinding. Lite mellan brynen, nu tog jag lite blush på nosen. Behövs knappt någonting där. Men lite mellan brynen gillar jag. Lite på amorbågen. Och that's it. Nu börjar basen krackelera igen. Ja ja, skitsamma. Det får bli som det blir i den här videon. Det är kul att leka lite med smink ändå, tänker jag. Nu slänger jag lite brow gel. Det här är ifrån Catrice, deras Brow Colorist Semi-Permanent Brow Mascara. Som jag har i färgen, jag vet faktiskt inte vilken färg, men jag tror det är den mörkaste. Den ger jättemycket färg till brynen och ger dem lite liv. Så det enda jag gör är bara att måla det här på mina egna bryn. Så behöver jag nästan knappt ens fylla i mina egna bryn, tycker jag, när jag väl har lagt i det här. Som ni ser så har jag det i ena brynet nu. Den här är skitbra. Medan det torkar så går vi in med läppar innan vi kör brynpenna lite grann. Och då tänkte jag använda Revolutions Nude Collection Matte Lip Gloss. Fast det är ett liquid lipstick. Jag kommer gå i över med ett gloss i slutet sen. Och är i färgen On Display. Den har ni sett mig använda massa gånger. Jag älskar den här färgen, så den här slänger vi på läpparna. Och medan detta torkar så går vi in med brynpenna som jag sa. Jag har faktiskt en ny som jag inte har hunnit testa än, som är från Elf, deras Ultra Precise Brow Pencil i färgen Brunette. Så här ser själva boxen ut, och ser det bara en sån här liten vanlig skinny pencil med en borste på ena sidan och själva produkten på andra. Så vi testar väl den här och fyller i lite grann där det behövs. Det är svårt att säga om den här pennan var bra eller inte, för att jag är väldigt varm alltså. Så jag gled väldigt mycket med pennan, men jag får fortsätta testa den här och se vad jag tycker om den i framtiden sen. Nu är det bara setting spray och lip gloss kvar, så jag tänker vi börjar med setting spray. Och då tar jag Morphe's X Jeffree Star Set and Refresh Mist i Starberry Dust. Eller vad heter den? Starberry Scent. Så den tar jag och slänger hela mitt ansikte.
Och sist men inte minst ett lip gloss för att avsluta detta. Och det här är också från Revolution. Är deras Plumping Lip Gloss i färgen Cookie. Som är en mörkbrun färg typ som jag tror kan passa till detta. Så den slänger vi på läpparna. Men så, det var faktiskt allt för dagens look. Jag har inte fått tänderna, va? Ni får komma lite närmare och se the overall look. Så här blev sminkningen idag. Vad tycker ni? Ni får jättegärna kommentera där nere om ni tyckte det blev fint trots värmen. Jag är väldigt nöjd. Jag älskar de här ögonen och fransarna verkligen. En glossy lip till detta. Mycket glow. Nu är jag svettig också. Så det är lite det, men... ja, jag älskar ju det här. Så jag är svinnöjd. Kommentera där nere vad ni tycker. Men så, det var faktiskt allt för dagens video. Jag hoppas ni fann den underhållande och inspirationsrik eller vad som helst. Om ni tyckte om videon får ni gärna lämna en fin kommentar där nere. Och om ni vill shoppa någonting så finns länkar till alla produkter nere i beskrivningen som jag sa tidigare. Men om ni tyckte om den här videon som vanligt, glöm inte att ge den en stor tumme upp. Så jag vet det. Och glöm inte heller bort att prenumerera på min kanal innan du lämnar den här videon så skulle jag bli superglad. Så får ni ha det bäst tills nästa gång. Puss och kram.